Ja, Jonas Sjöstedt, hur många äldre är det som inte har råd med sin medicin idag skulle du säga? Det är svårt att säga, men det är säkert tusentals personer som tvekar eller skjuter upp ett uttag av medicinen. Och vi vet ju att 6 av 10 av de här över 80, det är kvinnor. Och väldigt många kvinnor har den lägsta möjliga pensionen. Och när vi inte kan ge dem ett bättre pensionssystem, vilket vi skulle vilja göra, men de utestänger oss från de förhandlingarna, så ska vi åtminstone se till att göra livet bättre för dem på annat sätt. Ert förslag på hur man ska kunna betala den här gratismedicinen är ju tveksamt när det gäller att komma till både Socialdemokraterna och Miljöpartiet. Vad har ni för alternativ? Ja, vi har flera olika finansieringsmodeller. Men vårt huvudförslag är att ha en skatt på de största förmögenheterna. Från miljonärer till pensionärer. Och menar man allvar med fina tal i Almedalen om jämlikhet, då får man också låta det påverka skattesystemet. Då kan man inte ha det så att det gynnar de absolut rikaste. Men vad är det för andra alternativ? Vi har ju till exempel sagt att vi vill se över ränteavdragen, och där ser vi ju en öppning. Att allt fler partier pratar om att det är nödvändigt av flera skäl. Och om vi då tittar på vinster i välfärden, du pratade här inne om att det är inte säkert att det blir exakt som Vänsterpartiet vill. Vad gör ni då i budgetförhandlingarna? Hoppar ni av? När vi har kommit överens om en budget, då håller vi alltid det. Vi håller ingående avtal. Och jag räknar med att vi kommer göra höstbudgeten ihop. Men det är klart, för framtida budgetförhandlingar så är det avgörande för oss att man håller avtalet om vinster i välfärden och att vi gemensamt lägger förslag som är i enlighet med det vi har kommit överens om. Och då ska det vara slut på vinstjakten, och välfärden ska inte vara en marknad. Det här är ett ultimatum ni har ställt. Kan ni tänka er att backa på det för i byte mot att ni ändå får ett visst inflytande i kommande budgetförhandlingar? Alltså, vi har ju redan inflytande i budgetförhandlingarna. Och för oss så är... De kommande alltså? Ja, så för oss så var det här vårt viktigaste vallöfte. Och det är klart att vi måste göra allt vi kan för att förverkliga det. Vi kan tänka oss att man genomför det här med att ta bort vinsterna på flera olika sätt. Det finns olika verktyg och metoder man kan använda. Där är vi öppna för diskussion. Men att fortsätta som idag, att miljarderna som skulle gå till skolbarn och äldre liksom rinner mellan fingrarna på oss, det går inte. Vi kan inte acceptera det. Många har ju pratat om EU efter Brexit här under Almedalsveckan. Det har varit en stor diskussion. Nu öppnar ju du för en omröstning även i Sverige. Men hur långt bort är det här egentligen? Ja, vi vill ju att man ska prova att omförhandla det svenska EU-medlemskapet och ta bort en del av nackdelarna. Vi tycker också att det är viktigt att se vilken sorts avtal britterna faktiskt får med Storbritannien. Det skulle ju vara en viktig del av debatten om vad som är alternativet till EU även i Sverige. När vi vet det, då ska vi fundera på om det är dags att resa kravet om ett svenskt utträde. Men stödet i opinionen är ju inte jättestarkt. Nej, det är så idag. Samtidigt så finns det något väldigt paradoxalt, och det är att de flesta vill inte lämna EU idag, men den absoluta majoriteten tycker att EU är på väg åt fel håll. Och det tror jag speglar ganska väl hur man ser på EU i den svenska opinionen. Och finns det då bra alternativ? Och om EU inte kan ta sig samman och lösa grundläggande problem, så tror jag det där kan ändras. Det här är ju sista dagen på Almedalsveckan 2016. Hur skulle du sammanfatta innehållet? Det präglas rätt mycket av en sorts tävling i att hissa den svenska flaggan högst, kan man säga. Och även om jag tycker jättebra om Sverige och jag har en svensk flagga på skrivbordet, så tänker vi nog prata mer om jämlikhet och rättvisa och pensionärer än om flagghissande. Du är inte nationalist? Nej, så jag älskar mitt land. Jag tycker väldigt mycket bra om mycket Sverige, mycket jag inte tycker om också. Men för mig så är nationalism någonting som ofta döljer en sorts syn av att man är bättre än andra, att man är lite mer chauvinistisk eller så. Det är inte jag. Jag är internationalist och jag tycker om mitt land. Tack.